Välkomna återigen till klientbaserad webbprogrammering. Nu kommer vi att, till skillnad från förra veckan, så kommer vi att dra igång egentligen med huvuddelen i den här kursen, och det är att fortsätta programmera JavaScript. Jag kommer att lämna det här med SSG och det som ni håller på att kämpa med Docker och allt vad det kan tänkas vara. Jag kan ju bara kort nämna det, att får ni inte igång Docker av någon anledning, den största anledningen verkar väl vara om man har 4 gig RAM i sina maskiner, då vill inte Docker riktigt orka med. I så fall så finns det nu en instruktion ute hur man kan göra den uppgiften i en online editor istället. Så då sitter man helt enkelt i en utvecklingsmiljö i molnet och så bara jobbar man på en virtuell container istället, eller på en container i en virtuell miljö, och så gör man den uppgiften där. Då slipper man Docker och sådär, utan då kan man installera en Ruby-container direkt och köra Jekyll i den och sen publicera den till GitHub därifrån. Jag har inte hunnit, Mats försökte testa den lite snabbt här innan lunch, så om det är någon annan som har testat den och stöter på patrull så, eller någonting i den guiden, så får ni skicka till mig så får jag uppdatera. Jag hade lite problem med det eftersom jag har, man loggar in med sitt GitHub-konto och så får den applikationen tillgång till alla ens repon. Problemet är att alla mina repon, det är alla studenters, alla repon i alla kurser som jag har, så det är tusentals repon, och det sänkte den webbapplikationen lite, för de hade nog inte riktigt tänkt på att man hade så många repon. Så det fanns liksom ingen paginering eller något sånt här, så det kan ju vara vettigt att tänka på när man utvecklar applikationen, att man får tänka att vissa parametrar kan man inte alltid styra över, och tänka sig extremfallen. Idag vi kommer att prata lite mer om det här säkert med Docker och sådär i vloggen på fredag. Det kommer lite mer info kring det där. Idag tänkte jag att vi ska titta på det här. Vi ska, som jag sa, fortsätta med JavaScript. Men istället för att nu, som ni har gjort, de flesta av er i alla fall i 021, suttit och kodat JavaScript i konsolen, så kommer vi att gå över från Node och terminalmiljön till browsern istället. Och det är ju där det börjar bli lite spännande, för då kan vi helt plötsligt inte bara köra applikationen lokalt, utan vi kan publicera den här på en webbserver och andra kan köra den här applikationen också. Det är ju det första steget liksom i att skapa riktigt stora applikationer. Det jag tänkte vi ska gå igenom idag är det här. Vi kommer in på browsern, vi ska titta. Ganska mycket då fokuserar jag i alla fall i början på vad bygger upp browsern, vad har vi för liksom delar i browsern, vad behöver vi tänka på kring de delarna. Ser det ut lite med säkerhetsmodeller och så här kan vara bra att ha. I alla fall en grundläggande koll på redan tidigt. Vi kommer också att titta på mer specifikt då hur vi får in JavaScript in i browsern. Hur jobbar vi med moduler och de här bitarna? Hur ska vi lägga upp vår kod? Det kommer vi att kika på. Vi kommer inte direkt gå in på hur vi börjar jobba med HTML och CSS och sådär, utan det blir nästa vecka. Och nästa vecka är ju den här veckan när vi kör två föreläsningar. Vi kör både något som heter domen, där vi kan påverka HTML och CSS, och gå in på det här med händelsestyrd programmering, som egentligen är det som gör att vi kan äntligen börja reagera på användarhändelser också. Inte bara liksom köra statiska flöden i koden, utan när användaren gör någonting så kan vi påverka, kan det påverka vårt skript. Ja, Douglas Crockford tror jag att Mats har nämnt i något sammanhang, va? Och ni kanske till och med har tittat på lite inspelningar från honom. Han är ju lite den här gurun som alltid ska finnas i alla communities, och då är det väl Douglas Crockford kanske som är den inom JavaScript som är lite guru-varning på sådär, bland alla de här skäggen som det då tyvärr oftast är i de här sammanhangen. Brandon Eich kanske hade varit ett naturligare val, Brandon Eich som skapade JavaScript en gång i tiden. Men han har varit, eller i alla fall tidigare, han har hållit en lite mer låg profil sådär. Medan Douglas Crockford är den som har varit väldigt ute och föreläst och lagt upp mycket information. Och han har bland annat sagt det här då, att the browser is a really hostile programming environment. Om man jämför då med när ni har suttit i Node nu, där har ni ju full kontroll på allt som händer. Ni kan köra i ett kortspel liksom, och så till exempel, och sen så kan ni stänga ner den där browsern och sen kan ni köra kortspel och det kommer bara fungera, för ni har full kontroll. Ni har
vilken version av Node man har installerat, allting har ni liksom stenkoll på. Problemet när vi switchar över till browser nu är att browsern finns ju ute hos användarna. Och då har ni helt plötsligt inte kontrollen fullt ut. Ni vet inte vilken browser som, eller webbläsare som användarna sitter på. Det kan vara en gammal IE7 eller något liknande. Det kan vara Chrome, Firefox, ja, whatever liksom. Ni vet inte heller vilka inställningar den användaren har gjort specifikt i sin webbläsare, om man kanske väljer att stänga av JavaScript till exempel. Den typen av liksom, ni har inte samma kontroll längre. Och det påverkar ju givetvis hur vi skriver våra skript och vad vi måste tänka på. Dessutom så får man ju vara beredd på att även om ni inte skriver så mycket hemligheter i koden i alla fall, så bör man ju tänka på att den här koden ni kommer att skriva nu, den skickas ju faktiskt ut till webbläsaren. Och alla som får den här applikationen i webbläsaren kan gå in och läsa i kod så som den skickas till webbläsaren då. När vi sen börjar i nästa kurs jobba på serversidan, ja, men då är liksom koden är hemlig i princip. Det är bara resultatet av koden som användarna kan se. Men när det kommer till klienten och webbläsaren, ja, men då är allting öppet. Och det där känner ni igen från HTML och CSS också. Ni kan gå in och view source och så kan ni titta på vad är det som bygger upp den här sidan. Ja, det där CSS-tjoflöjtet var ju spännande. Det tar jag och kopierar och så kör jag det på min sida. För jag tyckte det är ju samma sak här. Kanske inte just det är något större problem oftast. Men det gäller ju att tänka på de bitarna så att ni inte i kommentarer börjar skriva in liksom era lösenord till databasen och sådana här saker och tänker att ja, men det kan ligga i kommentaren, så glömmer jag inte bort den här. För den där kommentaren kanske skickas till klienten. Sen finns det verktyg vi kommer så småningom att introducera som tar bort kommentarer till exempel. För det är onödigt att ha kommentarerna upp i klienten och skicka massa byte av data till klienten som egentligen bara är intressant i utvecklingen. Men det här är i alla fall någonting vi får förhålla oss till, att nu går vi in i liksom lite mer fientliga zoner och i en jobbigare miljö helt enkelt. Den här bilden, och jag tror jag sa det, jag hade den här kursen i Växjö för de som har läst mycket Java. Många av er läser ju också Java nu. Men jag pratade med en utvecklare på Meridium som har varit här och gästföreläst också kring det här med vad han upplevde att de som kommer till hans företag och kanske inte har en webbakgrund utan snarare en Java-bakgrund, vad de har svårast att liksom tänka om och ställa om inför. Och ofta är det det här enkla konceptet som man har lite svårt att greppa tag i. Alltså att vi inte, när man programmerar, ungefär som ni har gjort i 1.0.21, att då programmerar man vad man kallar en monolit eller bara en applikation som är tänkt att ja, men allting finns samlat i den här applikationen. Det kallas en monolit eller liksom en enhet där allting finns. Nu när vi pratar webb och egentligen alltid när man pratar olika typer av webbapplikationer så är inte verkligheten så enkel, utan man pratar väldigt ofta om det här med klient och server. Alltså att vissa delar ligger på servern, andra delar ligger på klienten. Och att förstå det om man är van vid att koda en monolit där man har full tillgång till all data alltid kan vara ganska knepigt faktiskt att ta till sig. Det kan ju till exempel vara som så att klienten som vi har där borta, den där lila webbläsaren. Om ni ska läsa någon form av data om en användare, ja, då kanske inte den datan finns i webbläsaren, utan er applikation måste fråga. Fråga webbservern. Jaha, men jag behöver den här datan om användaren. Och det där görs ju med någonting som heter en request. Och det som händer är att webbläsaren skickar en respons tillbaka. Med den där informationen. Det här känner ni förhoppningsvis igen. För det är precis samma sak som händer om klienten i det här fallet vill hämta en HTML-sida. Ja, då skickar klienten en request till servern och säger jag vill läsa index.html. Och tillbaka så skickar servern index.html och klienten får den där. Och i index.html så hittar klienten, aha, men här ska finnas en style.css. Ja, då gör klienten en ny förfrågan och ber att få style. Och servern får leta upp den där style.css och skicka den tillbaka till klienten. Så fortsätter webbläsaren att tolka det där dokumentet. Ja, det ska vara en bild. Jaha, samma sak. Skicka till servern, hämta bilden och visa bilden. Det där märker man ju oftast inte av som användare. Mer än att om man går in på Aftonbladet eller något sånt här så är inte sajten där så, utan ja, bilderna ni vet, det brukar droppa in lite allt eftersom.
Men här gäller det att tänka sig för sig när vi börjar skriva våra applikationer. För visst, om ni sitter och utvecklar det här lokalt på er dator, allting hela tiden, så går ju saker och ting blixtsnabbt. Men här måste vi kunna ändå räkna med att vi kan ha en fördröjning. Det kanske kan ta, om vi har en jäkla otur, kanske ta en sekund att hämta någonting från servern. För vi vet ju inte vad servern behöver göra här bak. Vi ser bara att vi har en server som ska svara på requesten. Men det är mycket möjligt att den här servern i sin tur måste kontakta ett API någon annanstans över internet för att hämta data. Ta den datan, och när den har fått det svaret kanske den ska hämta en tredje sak, sätta ihop det där och sen skicka svaret ut till klienten. Så det kan ta tid. Och då kan vi inte, när vi programmerar här borta, utgå ifrån att saker och ting går blixtsnabbt hela tiden, utan vi måste hela tiden tänka oss för. Det är inte så schysst om er applikation ska hämta någonting och det som händer i applikationen är att hela webbläsarfönstret låser sig under en sekund, för det kan ni faktiskt göra om ni gör på fel sätt. Utan då vill man att den här applikationen fortsätter fungera, och så kanske det kommer upp någon laddsymbol eller någonting, och sen när datan har kommit så fylls det på. Och så. Och det ska vi titta på i den här kursen. Det kommer lite senare i den här delen som heter asynkron programmering. Eller asynkrona anrop och sådär. Men vi kommer till det. Men det som är viktigt att ha klart för sig här är den här mentala modellen, att vi har en klient och vi har en server. När ni har varit och jobbat i 021-an, då har vi varit här och kodat JavaScript i Node. Och då har vi faktiskt varit på serversidan, även om den där servern har varit installerad på er lokala dator, så har vi ändå varit på det vi skulle ändå beskriva som serversidan. När ni har kodat HTML och CSS, ja, då har ni lagt upp era HTML och CSS-filer på servern, men de där filerna har ju sen exekverats borta i klienten. Det är i klienten ni har undersökt de här filerna och tittat på filerna. Samma sak och samma modell som för HTML och CSS gäller nu för JavaScript. Alltså, vi kommer att lägga våra JavaScript-filer fysiskt på servern, men all JavaScript exekveras på klienten i webbläsaren. Så det är ingen JavaScript som körs på servern, utan servern bara ser till att skicka JavaScript-filerna till klienten. Och det här konceptet är jätteviktigt att ha klart för sig. Alltså att det är webbläsaren som kör era filer. Och det är också därför det blir svårt. För när ni sitter i er webbläsare, ja, då har ni en typ av webbläsare. Sen så kommer en annan användare och öppnar det här i en annan typ av webbläsare. Då gäller det ju att det här funkar även där. Och det kan man ju inte kanske alltid utgå ifrån, utan det kan vara bra att testa saker också. Webbläsare då. Kör vi lite handuppräckningar. Ni får skriva i chatten eller i 022-slacken där på distans. Men, på distans kan ni skriva vilken webbläsare ni använder. Och så kör jag lite handuppräckning på campus här då. Vilka här kör Internet Explorer? Kom igen nu. Det är ingenting att skämmas för. Det är det kanske lite. Edge? Nej. Firefox? Ja, då vaknar vi till liv här kanske 10%, 20% så. Safari? Ja, hälften ungefär, några procent. Opera? Brave? Tor, olika versioner av... Nej. Chrome? Då var det nog den stora massan, och då ser ni ju hyfsat lika ut demografiskt här som vi ska titta på strax siffrorna gör. I övrigt. Jag får ingenting på distans, så det är ju frågan om jag hörs. Blir jag ju jättenervös. Men kanske jag gör. Eller jag är i fel kanal. Ah, ja. Nu så kom du. Du hörs. Chrome. Okej, bra. tack. Ska vi titta lite då på hur det där ser ut om vi... Bläddra. Så här någonting. Det här med statistik och browserstatistik, det är jättesvårt. Det här är hämtat från StatCounter, som är en tjänst som kan, där ni kan själva gå in och titta på ungefär hur det ser ut.
Det är ju givetvis jättesvårt att mäta. Det beror ju på vad man mäter. Ibland kan man se undersökningar som har mätts på GitHub till exempel. Och då kommer ju siffrorna givetvis att se helt annorlunda ut. För utvecklare tenderar att använda andra browsers än allmänheten. Men det här är väl någonstans i alla fall i närheten av sanningen då. Hur det ser ut browsermässigt. Chrome är absolut störst. I alla fall internationellt med nästan 70%. I Sverige är vi lite försiktiga och kör på 60%. Och en av anledningarna är ju bland annat att Internet Explorer faktiskt är fortfarande stort i Sverige med 11% användning. Vilket kan låta helt otroligt, men det hänger väl i mångt och mycket ihop med att vi har varit ganska tidiga på att adaptera internet och adaptera internet i företag, vilket har gjort att man har byggt in sig tidiga applikationer som kräver Internet Explorer, och sitter man fast i de här gamla applikationerna. Internet Explorer är ju i princip i övrigt en helt död webbläsare, så det är ju ingenting man ska använda, men den lever kvar. Firefox 11%, 10% i Sverige ser ungefär likadant ut där. Safari har lite högre procentandel i Sverige. Om det hänger ihop med att vi är fler som har mackar kanske än procentuellt sett än övriga världen. Opera 4% worldwide, men i princip inte mätbart i Sverige. Jag misstänker att Opera Mini, som är en lite speciell webbläsare, räknas in i det här, och i så fall kan man förstå varför, för den används kanske främst där man har väldigt dålig uppkoppling. Ja. Ni ska få gissa det. Ni kan ni sitta och fundera på vad det är som står inom parentes. Edge här också populär i Sverige då med nästan 10%. Och Edge får man ju se som en modern webbläsare. Det är liksom ingenting konstigt nu. Microsoft är verkligen med i matchen och gör bra grejer tillsammans med de andra webbläsartillverkarna. Så Edge är ju absolut en webbläsare som går att använda idag. Har vi någon gissning då på vad det är som står inom parenteser? Mobila plattformar, precis. Så det kan ju vara lite svårdefinierat, men vi säger mobila plattformar, så får man väl själv utgå. Jag minns inte om surfplattor och sådär ingår i den. Men det kan ändå i alla fall ge någon liten hint åt vart det lutar. Här kan man ju se den stora skillnaden då. Och det är ju verkligen på Safari. Där 50% av den mobila trafiken i Sverige går via Safari. Och det är ju för att Sverige är ett traditionellt starkt Apple-fäste vad det gäller mobila enheter. Vi har en extremt hög andel iPhone jämfört med Android om man tittar med internationella mått. Det gör ju att varför jag visar det här, det är ju för att man får tänka sig för lite när man utvecklar applikationer, vilken målgrupp man har. Vi har ju det stora nöjet inom universitetsvärlden att kunna skita i det här helt och hållet. Vi behöver inte bry oss om vilka användarna är, i alla fall när vi tittar på hur vi utbildar här. För sanningen är ju, hade ni suttit på ett företag, då hade ni ju på något sätt fått en spel. Ni ska bygga den här applikationen, men vi kräver inte att den funkar i IE, men den ska funka i de här versionerna av de här webbläsarna. Den ska funka på mobile, på både Safari och Google och kanske även Android. Eller vad heter den browsern som följde med Android för. Men här inom skolan nu så kommer vi att utbilda och fokusera på att använda standarder, följa standarder. Även om de standarderna kanske inte fullt ut har tagit sig in i alla webbläsare. Jag glömde säga, vad tror ni den där ekorren är? Ska jag fundera på vad den hette. Det är Alibabas egna webbläsare, så ganska stor i Kina. Den finns bara mobile då, och du ser att den har ändå 11% worldwide, och det är ju för att Kina är så fantastiskt stort. Vill man vända sig mot den asiatiska marknaden, kanske man behöver se till att få stöd även i den där då. Beror väl lite på. Men jag brukar ta upp den eftersom vi har många faktiskt studenter i Växjö kanske som känner till den där, eftersom vi har utbytesstudenter från Kina helt enkelt. Ja. Om vi ska prata om Bova då, för det är ju alltid kul att prata om vilka som är de bad guys i de här sammanhangen. Internet Explorer har ju varit med rätta ganska nedklampat på, och det är för att man har helt enkelt inte behandlat standarderna på ett vettigt sätt genom åren. Man har från Microsofts sida trott att man är bättre än standarderna, i det att man har helt enkelt tittat på standarden, inte hållit med, och så har man kört sitt eget race istället. Medan de andra webbläsarna som har följt standarden då har implementerat saker och ting på andra sätt.
Det här gjorde ju det jättejobbigt för utvecklare. Går vi tillbaka till 90-talet. Att vara webbutvecklare då var i praktiken, om användaren kör Netscape Navigator som var stor, då kör vi den här koden. Om användaren kör Internet Explorer så kör vi den här koden. Man fick i princip ha två olika kodbaser eller väldigt stora liksom skillnader mellan de här kodbaserna. Det var Internet Explorer då. Man misskött sig. Microsoft gjorde ju om det där och insåg ju betydelsen av webben till att börja med. Och betydelsen av att följa standarder. Nu sitter ju Microsoft precis som Apple och Google och alla med i standardiseringsinstituten och är med och påverkar standarderna och sådär. Och betalar väldigt mycket pengar också. Och trycker in pengar i de här organisationerna som står och hjälper till att bygga standarderna. Vad tror ni om jag skulle peka ut någon webbläsare här som lite besvärlig idag? Vilken tror ni jag skulle peka på då? Då glömmer vi Internet Explorer, för den kan vi räkna bort i princip. Yes. Safari. Ja. Det skulle jag nog påstå. Apple tyvärr. Eller Apple har väl alltid kört sitt egna race lite och varit lite för mer än alla andra. Sådär. Men jag kan tycka att det märks när man tittar framförallt på stödet för nyare standarder. Då är det väldigt, väldigt ofta Safari som inte riktigt har hunnit med. Det står under consideration så här liksom. Att, ja, vi kollar på det, vi ser hur utvecklingen går. Och så kommer de med på tåget lite efter alla andra. Så att det kommer ni att märka när ni börjar nyttja de nyare teknikerna nu inom ramen för den här kursen. Då är det ofta Safari som det strular till sig lite i och som är stoppklossen eller bromsklossen. Och i Sverige är det ju extremt jobbigt, för ni kan ju inte idag med gott samvete utveckla en webbapplikation som inte funkar i Safari för iOS-enheter. Visst, om ni bara ska leka och testa så kan ni göra det, men ni kan ju inte göra det för en seriös produkt. Så lite Safari och Apple som man tycker behöver en liten spark i rumpan ibland. Här nere också glömde jag säga, men den har fallit bort. Samsung Browser finns med här också och har några procent på världsmarknaden. De har väl valt att skapa en egen browser i Samsung-telefoner helt enkelt. Kompatibilitet, och jag har redan sagt det här, men ni är lite för er själva i det. Jag kommer inte att stå här på varenda föreläsning och rabbla upp det här API:et är stöds i denna och denna och inte denna och denna och denna och denna och denna och inte denna. För det ändrar sig hela tiden såklart med nya versioner. Jag kommer dock ibland att visa bara ungefär hur kompatibiliteten ser ut, så man kan få en känsla för, är det här liksom edge-teknik eller är det någonting som har fungerat länge. Det bästa verktyget för det, jag vet inte om ni har använt den redan, Can I Use, har ni kört den någonting? Det är ju en så här perfekt, bara enkel tjänst. Can I use? Och sen så skriver ni border radius, finns det med. Där. CSS3 border radius. Det är en sån här klassiker. Den har ju funnits ett bra tag nu. Då ser vi här. Ja, det är grönt, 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 grönt. Det här verkar ju funka jättebra rakt överlag. Och ni kan till och med titta. Nu ska vi se här. Show all där, va? Så här, hur ser det? Ja, det går att filtrera om och visa på olika sätt. Här nere kan man också hitta lite information om eventuella problem som är flaggade i vissa webbläsare och sådär. Så det kan ändå vara bra att få en ganska bra överblick över de här teknikerna. Tar vi en annan teknik då som service. Oj, vad det laggar. Service workers. Som är något vi kommer att prata om. Så ser vi här kanske mer normalläget. Att okej, men det stöds rätt så schysst här nu. Till och med Safari har hoppat med. Även iOS Safari. Ja, men den verkar. Det här är en teknik som, ja, men om ni kör en modern webbläsare idag, ja, då kan ni använda det här. Men vi behöver inte backa mer än en version i Edge till exempel. Eller två versioner i Safari. Så är vi på webbläsare som inte stödjer den här tekniken. Så det här är en sån här teknik som verkligen har slagit igenom nu, men det kanske dröjer några år innan den är helt säker att köra ut alla användare. Sen kan det vara andra tekniker som ni söker på där det nästintill är rött rakt över hela ledet. Alltså nya standarder som inte ens Chrome eller Firefox har hunnit implementera än. I vissa fall kan det finnas flaggor på de här, som där står en grön flagga, att man kan få det här att funka, men man måste aktivera någon utvecklingstrigger i webbläsaren för att det ska funka. Stödet finns där, men man som utvecklare måste säga till webbläsaren att det ska användas.
Så Canna Ljus kan jag absolut rekommendera. Sen kan jag också rekommendera att ni kikar på... kom igen. Shit, vad långsam den här datorn blir. Vi backar dit. Använd Developer Mozilla Org. Det gör ni säkert redan när ni behöver slå upp saker om JavaScript och sådär. Men gör ni det där så kommer ni att se längst ner också att det finns en liten sån här kompabilitetsgrej. Om ni går in och kollar på Arrow Functions så kan ni se. Aha, men vilka webbläsare stödjer Arrow Functions till exempel. Men ni, det är lite er egen. Ni får sköta det där själva. Vi har inget krav på att ni ska testa det här i massa olika webbläsare i kursen eller sådär, utan ni ska få det att fungera i, jag kan väl tycka, senaste versionen av Chrome. Och då är det bara för att jag är lat, för att det är nog det alla, i princip alla lärare kör. Så det är lättast för oss att examinera det. Men har ni någonting att ni får inte att funka i Chrome för ni har använt något speciellt och det bara funkar i Firefox, så bara säg till i så fall så att vi är med på det. Helst inte att det bara funkar Edge, för det blir jättesvårt för oss som sitter på Mac. Och helst inte Safari heller, för det blir samma sak åt Windows-hållet. Så att, försök hålla er till de webbläsare i alla fall som fungerar på alla plattformar. Så vore det bra. Så jag kommer inte säga så mycket mer om kompabiliteten just nu. Innan rasten här, ja, vi har en bra stund på oss. Så ska vi gå igenom och titta lite på vilka komponenter det är som bygger upp webbläsaren. Då. Och... de här rubrikerna har jag hämtat från ett conference paper. Det var en kvinna som skrev det. Jag kommer inte ihåg vad hon heter just nu, men det finns en referens på nästa sida. Där hon har försökt strukturera upp browsern i de delar som bygger upp en browser. Då ser det ut ungefär så här att vi har ett user interface, och det är ju det ni ser när ni går in i en browser. Alltså det här adressfältet, knappar som ni kan klicka på, alltså de bitarna. Scrollbars och sådana här saker, det är det vi räknar som user interface. Sen har vi något som heter lite olika. Browser/rendering engine. Man brukar bara prata om browser engine i vissa fall, och då räknar man in rendering engine. I den här conference paper har man valt att dela på det i två delar då. Men det är den som tar hand om och parsa HTML och CSS, alltså det ni har jobbat med i Runeskurs. Alltså, om ni har boxar som bygger upp sidan och sätter CSS på det här, så kommer det att liksom ändra hur de här boxarna, hur layouten på sidan blir. Och det är browser engine som tolkar, slår ihop CSS och HTML och ser till att liksom göra layouten av det här. Men det är inte den som ritar ut direkt på skärmen, utan det har vi, ja, det kommer på nästa bild, vi har någonting också då som ritar ut det här på skärmen. Men Browser Rendering Engine, HTML, CSS, sen har vi en JavaScript Engine såklart, och det är den som tolkar och exekverar JavaScript. Och ska man titta de senaste åren i alla fall, så kan man ju säga att det är på JavaScript-motorsidan som det har hänt jättemycket. För det är där man liksom hela tiden pushar från webbläsartillverkarna att bli lite snabbare. Chrome vill bli lite snabbare än Firefox. Firefox blir lite snabbare än Edge, och så håller de på sådär och bara optimerar för att få upp hastigheten på JavaScript. För JavaScript är ju ett tolkat, från början i alla fall, ett interpreterat språk eller ett tolkat språk. Alltså att det är en textfil som läses in och så genomförs instruktionerna i den sekvens som ni har skrivit. I många språk som ni kommer att stöta på annars är det så kallade kompilerade språk, och då tar man det här koden ni har skrivit och så kompileras det här ihop till någon liksom binär historia som är optimerad för att köras på den här processorn typen, och sen så körs det där igång och så kan man få ganska snabb kod med hjälp av det där. Typiskt här C++, om man skriver spel till exempel, så vill man kanske jobba direkt med C++, för att då kan man komma åt grafikkortsnära saker och optimera för olika grafikkort och sådär. Men JavaScript har ju den här styrkan att det är liksom bara text, ungefär som HTML, och så tolkas det där uppifrån och ner. Nu är det dock inte som så att en JavaScript-tolk bara gör det längre. För JavaScript-tolkarna i den här liksom att man vill pusha gränserna hela tiden, så har det blivit att JavaScript-tolkar idag faktiskt kompilerar delar av koden och optimerar. Så att den kan liksom plocka ut, ni har en for loop här som går 200 varv, då kan den liksom optimera ner det där och kompilera just det blocket kod och köra det ännu snabbare än vad det hade gjort om den skulle tolka det här rad för rad. Det är egentligen ingenting som ni behöver bry er så mycket om, men det kan vara bra att veta i alla fall att många kanske säger att JavaScript är så långsamt, så här, men det händer faktiskt ganska mycket på den fronten. Och bland annat som en referens till den här föreläsningen så har jag en föreläsning från Nordic.js för några år sedan. Glömmer bort alla namn på alla föreläsare, men återigen, i den föreläsningen så visade en kvinna på
hur snabbt JavaScript är faktiskt i förhållande till C++. Hon visar vissa beräkningar som faktiskt går snabbare att göra i browsern än att köra det direkt i C++. Vilket är ganska coolt eftersom i grund och botten är det C++ som kör allting ändå. Men JavaScript har liksom, JavaScript-motorn har lyckats optimera det här så att det blir snabbare än och köra det där direkt i C++. Det är en ganska intressant i alla fall referensföreläsning som man gärna får titta på. Inget krav, men jag skulle rekommendera att titta på den. Så JavaScript, hyfsat snabbt idag. Det är ju dock ändå inte så att ni kanske sätter er och skriver så här komplexa väderberäkningar i browsern och tänker att man ska göra simulering av big data och annat. Och det finns det bättre lämpade språk. Utan det är ju fortfarande så att JavaScript lämpar sig till att skriva den här typen av applikationer som skifflar lite data fram och tillbaka och visar för användaren fortfarande. Men det är ett relativt snabbt språk ändå idag faktiskt. Vi har ett nätverkslager, det är det som han hanterar. Alla requests och responses. Se till att liksom hämta filer, sköta all nätverkskommunikation och presentera de här filerna till JavaScript Engine eller Browser Rendering Engine beroende på då vem det är som vill ha de här filerna eller datan. Och sen har vi ett Data Persistence Layer, alltså ett datalagringslager. Man vill kunna spara data även i webbläsaren. Det ni känner igen sen tidigare är säkerligen cookies, för det har du ändå pratats ganska mycket om. Men cookie är ju ett litet, en liten textfil som kan sparas inuti i browsern med lite information om er. Och så kan den där textfilen skickas med i varje förfrågan till servern så att servern får reda på Jaha, det är den här användaren igen. Egentligen det som i mångt och mycket har styrt att ni kan vara inloggade till exempel på sajter. För att den där cookien skickas med varje liksom, förfrågan och då ser servern. Jaha, det är den här personen som är inloggad. Men det finns mycket bättre ställen att spara grejer på om man vill spara lite mer större lagringar. Vi har något som heter Web Storage där man kan trycka ner enkel data. Perfekt för lite high scores och sådana här saker. Vi kommer att göra det i den här kursen bland annat. Vi har något som heter en cache där vi kan cacha bilder och så här. Och det blir jätteviktigt när det kommer till att skapa applikationer som går att köra offline också. Som inte bara är online-applikationer utan en applikation som faktiskt användaren kan starta på till exempel sin telefon utan att man har något nätverk. För försöker ni starta en webbsida på telefonen utan nätverk, det enda ni får upp om ni kör Chrome, det är ju den här krokodilen som, nej vad säger jag, dinosaurien som går fram och tillbaka, va? Får liksom inte upp någonting. Men om vi har kontroll över cachen i webbläsaren så kan vi ta kontroll över vad som sparas av nätverkstrafiken i webbläsaren och se till att öppna en applikation som användaren redan har varit inne på, precis som en vanlig applikation egentligen. Här kommer också det här som heter Service Workers in så småningom, men det kommer i slutet på kursen. Det finns även möjlighet att spara i större databaser i webbläsaren också om man har mer strukturerad data, men det kommer vi inte titta speciellt mycket på i den här kursen. Om vi ska ha en visuell representation av den där bilden så skulle man kunna rita det något sånt här. Alltså vi har användargränssnittet här och då har vi det här som jag sa då, att vi har ett UI backend här nere och det är UI backendet som ser till att faktiskt rita ut pixlarna på skärmen. Och den behöver ju inte bara alltså rita upp pixlarna för adressfält och sådär, utan den behöver också kunna rita upp pixlarna som browser rendering enginen skapar av er HTML och CSS. Så rendering enginen skapar och slänger ihop det och renderar det, men sen skickar den till UI backendet som ritar ut det här fysiskt på skärmen. Här har vi JavaScript enginen också har vi nätverkslagret och data persistent lagret. Det är bara för att få en bild över det. Och som sagt, Browser Engine, Rendering Engine, oftast klumpas de där ihop och bara kallas Browser Engine. Och det är det jag har gjort på nästa bild här. Den hoppar vi över, vi tittar på den här istället. För det är det två, alltså det här med att det heter Chrome och att det heter Safari, det är ju egentligen bara en branding eller en Mac, en förpackning för att paketera sina produkter. Och som utvecklare kanske inte det intressantaste att veta att det här är Chrome eller det är Firefox. Det som är intressantast för er att veta det är vilken browser engine är det som används och vilken JavaScript-motor är det som används. Och tittar vi på browsermotorn eller renderingsmotorn så har vi ett antal namn här och vi har ett antal JavaScript-motorer också. Intressant att notera, för några år sedan så körde till exempel Chrome också WebKit. WebKit är en stor open source renderingsmotor för HTML och CSS. Väldigt populär. Safari har kört den i många år och Chrome körde den för också.
Det var den absolut största renderingsmotorn. Men Apple och Google kom inte riktigt överens. Apple ville ha väldigt mycket bakåtkompatibilitet hela tiden och ha med sig liksom det här arvet lite på samma sätt som Microsoft har varit duktiga på att jobba. Medan Chrome snarare ville driva på framåt, ta bort gamla saker i kodbasen, optimera. Det ledde till att man gjorde en så kallad fork, alltså att man delade på sig. Apple fortsatte att köra med WebKit och kör fortfarande med WebKit. Och Chrome valde sin eget spår och körde en ny fork som man kallar Blink. Och när man gjorde det så tog man bort väldigt, väldigt mycket kod från WebKit. I samma ögonblick i princip som Chrome gjorde det där så valde Opera att haka på Chrome och kasta ut den egenutvecklade renderingsmotorn som de hade och köra på Blink. Det är open source, så att, vill ni skriva en webbläsare idag så kan ju ni använda Blink om ni vill. WebKit är väl också fortfarande open source, så man kan köra den också om man vill. Men Opera valde att haka på Blink och också gå över och köra V8 som är Googles och den absolut mest kända JavaScript-motorn. Det här gör att när ni testar saker så är det inte jätte kanske nödvändigt i alla fall att testa allting i Opera hela tiden. För får ni det att funka i Chrome så bör det också fungera i Opera. Bör säga, för det är mycket möjligt att det kan finnas vissa versionsskillnader och sådana här saker som gör att de inte är helt i fas. Men det kan vara bra att känna till i alla fall att de kör på exakt samma motor. De kör till och med på samma nätverksstack, tror jag. Så att det är väldigt mycket som är likt mellan Chrome och Opera. Och den stora skillnaden är egentligen användargränssnittet som är lite annorlunda. Microsoft kör sin Trident, eller på Internet Explorer kör man Trident. Den har man gjort om helt till Edge, i något som heter Edge HTML istället. Det var väl den här Trident ställde väl till mycket bekymmer rent allmänt. Och så kör man då Internet Explorer och Edge Shakara som sin JavaScript-motor. Den har i alla fall varit proprietär tidigare, alltså inte möjligt att för någon annan att använda den. Jag vågar inte svara på det nu. Microsoft har ju gjort en liten omvändning och valt att open sourca ganska mycket prylar. Firefox kör Gecko och Spider Monkey. Värt att notera, det kan vara en liten rolig side note. Gecko där. Det kommer sig en gång i tiden från Netscape som också hette Gecko. Det kan man se om man var utvecklare för många år sedan, så kunde man se att Internet Explorer, om man tittar vad den identifierar sig som till webbservern, så säger den att den är en Gecko bland annat. Den använder inte Gecko-motorn, men anledningen till att den säger det går egentligen längre tillbaka. Har ni pratat något om browser wars och de här bitarna? Alltså man kallar första browser war, det var på 90-talet när just Netscape och Microsoft, de bara fightades om att få alla utvecklare att gå över till deras plattform. Och det gjorde man genom att man la till häftiga funktioner i webbläsaren. Till exempel så kanske Microsoft bara, ja, vi lägger till en HTML-tagg som heter blink som gör att texten blinkar. Så här. Och alla utvecklarna bara, wow, blinkande text, så bara nu börjar vi använda Internet Explorer. Och då gjorde man ju som så att men då kodar man sajten så att den funkar i Internet Explorer. Och så bara, jaha, det finns Netscape också. Men då faktiskt i princip i ren kod. If Gecko show text typ bara, hej, du har ingen bra webbläsare, byt till Internet Explorer. Så det var det enda man fick upp när man gick in på en sån sajt med Netscape. Att bara, jaha, jag får byta till Internet Explorer. Fick man ladda ner Internet Explorer för att ta sig in på den sajten. Ja, och då kontra liksom Netscape med någonting annat coolt. Bara, vi lägger till den här häftiga funktionen. Vi lägger till frames eller vad det kan tänkas vara. För det vill utvecklarna ha. Och så går alla utvecklare över till Netscape. Det slutar ju då med att Netscape, de låg jäkligt bra till. Vilket gjorde att många utvecklare hade så här. If Gecko, visa koden, else, hej då. Och då tänkte Microsoft, fasen, vi stödjer ju precis samma. Vi har ju implementerat de här grejerna också. Men våra användare kommer ändå inte in på de här sajterna. För att de spärras på grund av att det står Gecko. Så då tänkte man till på Microsoft och så la man till Gecko i sin sån här sträng som identifierade den här webbläsaren och sa, men jag är en Internet Explorer och så är vi lite Gecko och så kan vi väl vara lite WebKit också om det behövs. Så det blev de inte, men Gecko la de till. Och det gjorde att då släpptes de helt plötsligt in på de här sajterna som faktiskt fungerade i den webbläsaren. Det här inser ni ju, det är inte hållbart i längden. Det här kallas browser detection och det är
gör det inte. Den läxan har vi lärt oss att det funkar liksom inte att försöka titta på vilken enhet det är som kommer in. Vad man ska jobba med egentligen är någonting som heter feature detection. Och det är det vi kommer att göra lite i den här kursen, även om det inte är så aktuellt längre kanske. Men man tittar snarare på, stödjer den här webbläsaren som kommer hit? Jag skiter i vad det är för webbläsare, men stödjer den här tekniken? Ja eller nej? Stödjer den inte tekniken så gör vi en backup på något annat sätt. Eller visar i värsta fall något meddelande. Ni har säkert sett, det här stödjer inte Flash. Nej, installera Flash om du vill se den här sidan. Det är en så här typisk grej. Även om Flash inte är någonting vi ska hålla på med heller. Och stödjer man det, ja, då visar man upp det för användaren. Och det kallas feature detection och är något man ska jobba på. Men det är därför som Internet Explorer identifierar sig fortfarande idag som en gecko. Och det är för bakåtkompatibilitet enbart. Ska ni känna till någonting om den här bilden så ska ni känna till att JavaScript-motorn som används i Chrome är V8. Och att det är den absolut populäraste JavaScript-motorn. Det är också den ni har suttit och kodat mot när ni har suttit i Node. För Node och Brian Dahl som skapade Node en gång i tiden, han valde den open source-lösningen V8 också. Så att det är samma motor som körs i Node som körs i webbläsaren. Sen skiljer det sig dock i versioner och sådana här saker. Ofta så kommer ju de nyaste bitarna till Node innan de hittar in i webbläsaren. Sen kan det vara bra att känna till WebKit och Blink också, för de är rätt så populära. Ska vi se hur mycket jag ska berätta om det här då. För det kan man ju också berätta om jättemycket. Varför har vi JavaScript i webbläsaren då? Det är ju en ganska relevant fråga att ställa sig. På 90-talet, JavaScript kom 95, sådär, mitten på 90-talet. Och var ju egentligen främst tänkt för webbläsaren. Det var inte tänkt att köra som idag i Node och sådär, utan JavaScript var ett språk för webbläsaren. Men det är ganska konstigt ändå att man liksom väljer kanske att göra ett helt nytt språk i webbläsaren. För på 90-talet så var ju Java var top of the line. Det var det alltså Java skulle ta över världen på 90-talet. I princip allt skulle köras i Java. Framtida integrationer i kläder, läskautomater, bilar. Allt borde vara Java. Men så blev det inte riktigt ändå, utan man valde, och det är Netscape egentligen, där man valde att vi behöver börja skripta någonting. Vi måste kunna få in kod i webbläsaren. Och det som var tanken då egentligen från början var att Java skulle in även där i någonting som heter Java Applets. Och det var i princip att man lite som Flash, fast man lyfte in Java liksom bara rakt upp och ner, rakt in i webbläsaren som ett plugin, i princip en ruta. Och ville någon skapa Java-program så kunde man skapa dem på samma sätt som desktopen, och så kunde man visa de här programmen i den här rutan. Men man kunde liksom inte riktigt på något vettigt sätt interagera med HTML och CSS, utan det blev mer att man hade liksom bara en fristående applikation. Lite som Flash också kan ses liksom. Men då valde man från Netscape att bara testa en ny väg och säga att vi vill ha ett snabbt och enkelt språk. För att man ska veta att HTML och CSS vann så jäkla mycket i början på att det var enkelt. Alla kunde gå in och koda HTML och CSS. Egentligen kan du bara skapa ett vanligt dokument, döpa filen till .html, skriva hello world, visa den i webbläsaren så står det hello world. Ni behöver ju inte skriva massa head och body och grejer. Det lägger ju webbläsaren till, liksom. Den fixar det åt er. Så att HTML var ju extremt förlåtande och gjorde att många hakade på det där. Och då ville man ha något väldigt enkelt språk även som egentligen designers kunde använda in i webbläsaren utan att behöva kunna alla konstigheter med Java och köra massa moduler och importera och main-funktioner och klasser och objekt och bara allt det här. Utan bara väldigt enkelt, bara börja koda direkt. Och då fick Brendan Eich det här uppdraget att liksom ta in JavaScript in i webbläsaren. Och jag minns inte om Mats har berättat det här nu, men han ville ju göra det här ganska likt Scheme, tror jag, och Lisp, som var helt andra typer av språk än Java. Och han visade upp det här och bara, nej, det där ser inte ut som Java. Vi vill ju liksom att det ska se ut som Java också. Och det var ju då han gjorde det här valet att han, men jag har liksom kvar språkets konstruktion med prototyper och allt det här som ni känner till nu. Det har jag kvar i bakgrunden. Och sen ser jag till att göra att syntaxen ser ut som Java. If-satser, for-loopar, det här som man hade från Java. Och så lyfte han in och kombinerade ihop det här. Och han gjorde ju det där på 10 dagar, sägs det då.
Så han har ju inte mycket tid på sig. Så lanserade man den där i webbläsaren. Från början så... hjälp, nu har jag glömt vad hette det från början. Är det någon som kommer ihåg det? Innan det hette JavaScript. Ja, ECMAScript är ju själva standarden idag som det har blivit. Men innan JavaScript hade man ett annat namn. I Microsoft-världen hette det LiveScript. Eller var det LiveScript det hette? Och sen, ja, så är det nog va? LiveScript hette det från början. Men återigen där så var man på lite god fot med vilka det nu var som ägde Sun, vad det var som ägde Java på den tiden. Om man frågade snällt om man, ja, men kan vi inte få använda Java i namnet, så blir det ännu hetare för utvecklare liksom, att det heter JavaScript istället för LiveScript. Och det fick man. Så Netscape fick använda sig av namnet Java i JavaScript. Microsoft, de bara, oh, shit, nu börjar Netscape här. Kom ihåg Browser Wars. Nu börjar Netscape få det här coola liksom, skriftspråket som alla utvecklare kommer ju bara flockas dit. Vi måste också ha det här språket i vår webbläsare. Och Microsoft, om det är något man är duktig på där, så är det att reverse engineera. Alltså titta på hur någon har gjort någonting och så kopiera det och göra exakt samma sak. Och det gjorde man. In i minsta detalj. Man kopierade buggar, man kopierade allting och så gjorde man sin egen version av det här språket. Kunde man kalla den JavaScript? Nej, det kunde man inte. För det namnet Microsoft och Sun lirade väl inte helt, så då kallade man det JScript. Så på 90-talet så hade vi JavaScript i Netscape och så hade vi JScript i Internet Explorer, och så heter standarden som senare kom till ECMAScript. Och det handlade om egentligen att man kunde inte... Man var inte riktigt kompis med Tim Berners-Lee på W3C, helt enkelt. För att man hade börjat hitta på alla de här blinktaggarna och allting. Och det där går precis rakt emot Tim Berners-Lee som uppfann HTML och CSS. Hans intentioner med webben var inte alls det. Så när man sen kom och säger, ja, ah, men vi skulle vilja standardisera det här språket som vi har hittat på. Kan ni hjälpa oss med det? Så bara, nej, det får ni inte. Så då gick man till en helt annan organisation i Europa som heter ECMA. Så det är därför JavaScript inte ingår i W3C-paraplyet, för att man var lite ovänner på den tiden. Det där är ju lång gång nu, så att nu samarbetar ju de här organisationerna givetvis på ett bra sätt. Men så var det på 90-talet. Så det är därför egentligen vi har JavaScript i webbläsaren idag, för det har vunnit tanken från början. Ni kommer ju märka det när ni ska lägga in era skript, så kommer ni skriva, i början gjorde man det i alla fall, nu kommer vi att göra på ett annat sätt. Nu skriver man script, type, text, JavaScript. Och det indikerar ju på samma sätt som med CSS att vi ska kanske ha andra språk i webbläsaren också. Microsoft körde sitt Visual Basic till exempel. Så Visual Basic Scripts i webbläsaren. Så tanken var att man ska kunna ha andra språk i webbläsaren. Men JavaScript har tagit över helt och hållet. Samma sak, på samma sätt som CSS har tagit över helt och hållet. Ni har inga andra stilmallsspråk liksom, utan det är CSS som gäller. Vad kan vi göra med JavaScript? Ja, men vi kan ju, idag så kan vi, det är det som är så häftigt med JavaScript, att nu kan vi ju faktiskt göra i princip det mesta i webbläsaren. Allt ifrån att skriva spel, vi kommer att titta på det på sista föreläsningen, kommer jag gå igenom lite nya API som kan vara intressant att ha ögonen på. Och då kan vi helt plötsligt börja kommunicera med grafikkort och sådana här saker som man inte har kunnat tidigare. Göra väldigt häftig 3D-rendering, och på sikt så kan man ju tänka sig att spel faktiskt kommer kunna köra direkt i webbläsaren istället, alltså att grafikmotorerna i princip finns integrerade i webbläsaren, att man har kanske standardiserade grafikmotorer till och med, och då kan man köra de senaste och coolaste spelen direkt i webbläsaren. Och vi kan kommunicera med servrar och sådär, med någonting som heter då XOR eller WebSockets, alltså kommunicera i bakgrunden, få data skickad till webbläsaren. Allt det här är det JavaScript som gör. Det gör faktiskt att webben på något sätt blir den här, alltså webben i sig, webbläsaren blir en plattform, och vi kan ju se exempel på det. Tittar jag på mina unga i skolan, så får ju de en Chromebook i årskurs 4 tror jag. När man börjar mellanstadiet så får alla barnen en Chromebook. Och en Chromebook är ju egentligen ingenting annat än en laptop med en webbläsare i, om man ska hårdra det lite. Men det funkar ju. Börjar jag titta på vad jag använder på min dag på jobbet, så det mesta jag kör i webbläsaren. Sen är det ju visst, när man sitter och kodar så kör man kanske Visual Studio Code. Men då kan man börja fundera på vad är Visual Studio Code om vi tittar bakom kulisserna. Ja, det är en webbapplikation. Så det är en så kallad Electron-applikation som rullar i en Chrome-instans i er dator. Och så är det HTML, CSS och JavaScript som bygger upp den där i grund och botten. Men det är liksom
paketerat som en applikation i datorn. Och samma sak om ni tittar på jättemånga av de appar som finns för båda mobila plattformarna, så är många av de apparna också. För vissa många skriver i native, alltså Java för Android eller Swift kanske för iOS. Men väldigt många appar är också skrivna med webbtekniker och sen bara paketerade för de olika plattformarna. Och det där växer liksom starkare och starkare. Och när de här eleverna som går i skolan idag får en Chromebook och börjar jobba med, de kommer ju ställa krav på att verktygen faktiskt fungerar i Chromebooks eller fungerar direkt i webbläsaren. Och då kommer det att driva på den här utvecklingen ännu mer, tror jag. Spel är väl det som kanske är svårast att föra in i webbmiljön, eftersom det ställer så höga krav på integration med hårdvaran. Men jag menar, att sitta och koda i webbläsaren, det har fungerat i 5-10 år redan och det fungerar riktigt bra. Den guiden som jag har lagt upp nu för er som har problem med Docker, den här Code Anywhere-guiden. Code Anywhere är en sån miljö där man sitter och kodar i webbläsaren med terminal och allting. Det fungerar. Det är egentligen inga problem. Ja, LiveScript kommenterar Mats där, så det var väl bra att jag sa rätt. Okej. Okay. Ska vi bara se om jag hade någonting kvar här. Vi ska göra som så här att vi kommer ta lite rast strax. Efter rasten så ska vi börja titta nu då på hur vi ska börja fundera på det här med JavaScript. Var ska JavaScripten placeras? Hur länkar vi ihop det här med HTML och CSS? Varför ska vi skilja på struktur, presentation och innehåll? Varför kan vi inte bara blanda allt i en stor hög? Eller varför ska vi i vissa fall blanda allting i en stor hög? Det kommer vi också prata om. Men vi tar 10 minuters rast, tänker jag mig. Så ses vi här ungefär kvart över då, helt enkelt. Fråga som kom upp i rasten här. Och det gäller... Jag kan faktiskt läsa den här. Jag undrar, kan man bygga en webbplats utan att använda JavaScript utan bara köra PHP eller Python till exempel? Och absolut, det är den traditionella sättet egentligen på att bygga webbapplikationer. Det är att man har intelligens som sker på den här sidan på servern. Och det enda som skickas upp till klienten, det är HTML-vyer. Oj, HTML kan jag inte ens stava. Alltså det är bara en HTML-representation av vad som händer. Så det som händer är att det skickas en HTML-fil till webbläsaren och CSS också räknar in där och lite bilder och sådär. Och så klickar användaren på en knapp. Och det som händer då när man klickar på knappen är att det sker en formulärpostning hit till servern. Och så bearbetar servern vad man gjorde med kod. Och sen så skickar den en ny vy till klienten. Och så håller man på sådär. Och så blir det nya vyer för varje liksom interaktion man gör med sidan. Det är inget problem att bygga den typen av webbapplikationer. Det har vi gjort i 25 år. Om inte längre, knappt, nästan längre idag. Men nackdelen med den typen av applikationer är att de är långsamma. För varenda förändring som sker så blir det liksom en sån här roundtrip till servern. Och en helt ny HTML och CSS-sida ska laddas. Det betyder att om ni ska bara till exempel... Man har en liten pil i webbläsaren. Klickar man på den så ska det komma upp 4 produkter här i en kategori. Om du ska göra det med server-CD-kod så betyder det att när användaren klickar på den där knappen så sker det en förfrågan hit. Man plockar upp de här 4 stycken produkterna, lägger till dem i HTML-dokumentet och så skickar man upp det och så syns de för användaren. Kommer att fungera klockrent varje gång, för vi behöver inte bry oss om browsern. Men det är ju jätteonödigt att liksom skicka hela det här stora HTML-dokumentet på nytt igen. När det enda vi har uppdaterat är de där 3 produkterna. Och det är mycket smartare att man låter applikationen ligga här. Säga att nu klickar användaren på den där knappen. Hämta de här 4 produkterna bara. Från servern. Varför säger jag 4 när det är 3? Och sen så bara visa dem. Går kanske på halva tiden rent liksom tidsmässigt. Plus att för användaren laddar inte ens sidan om. Det behöver liksom inte ta massa kraft på att rendera upp hela sidan. Utan man bara förändrar den där lilla biten på sajten. Skiftet kan man ju säga har ju gått i mångt och mycket de senaste åren mot att man flyttar interaktion från servern och lägger upp det i klienten. Och låter klienten göra mer och mer och mer av jobbet. Och det är ju så att det har ju visat sig att klientapplikationer, alltså de här vanliga apparna ni har i telefonen, de börjar användarna bli väldigt vana vid.
Och i en app så har man inte det här beteendet att den liksom klickar på en knapp och så bara laddas hela vyn om på en sekund och sen så klickar på en ny knapp. Utan där vill man att allt ska bli fluent, att det ska gå snabbt och smidigt. Och här har vi någonting som heter PWAs eller Progressive Web Applications, som är ett begrepp som har lanserats de senaste åren, som handlar om att bygga webbapplikationer som känns som vanliga native applikationer. Man skulle väl kunna säga att Visual Studio Code egentligen är en PWA, eller Slack är en PWA, för den beter sig som en vanlig applikation, trots att det faktiskt är en klientapplikation. Så absolut, det går bra att skriva serverapplikationer fortfarande, men en del av trenden är att man försöker lägga ut så mycket som möjligt på klienten i alla fall. Sen finns det saker vi inte kan göra på klienten, utan vi måste göra på servern, och det är sånt vi kommer att titta på i nästa kurs också. Så servern har absolut inte tappat sin betydelse. Nu ska vi se här vad jag ger någonstans. Oj, vad jag tappade bort mig. Där var vi. Separation of concerns. Vi har nog pratat om det här en del även i 021, att ni ska försöka dela upp och sprida ut er kod i logiska moduler, till exempel när vi har kodat i 021. Jag hoppas att Runa har pratat om vikten av att separera er HTML-kod från er CSS-kod. Att ni lägger CSS-koden i filer, CSS-filer, och laddar in de här CSS-filerna. Ni skriver inte CSS-koden direkt på era HTML-element. Även om det går att göra med style-attributet, så försöker man undvika det. För vi vill separera design och presentation ifrån layout och innehåll. Struktur som jag har skrivit här. Och nu lägger vi då på JavaScript också. JavaScript går till och med, får vi ett lager till, då lägger vi på uppförande eller behavior. Alltså att vad händer, interaktionen, logiken, alla de bitarna. Det lägger vi på det här. Vi kommer i början av kursen att jobba ganska starkt med att försöka strukturera, skilja HTML, CSS och JavaScript helt och hållet åt. Och jag kommer att prata mycket om det nästa vecka. Det finns, jag tror MPJ, han har en, jag länkar honom ganska mycket. FanFan Functions, en kanal på YouTube som jag rekommenderar, som vi nog rekommenderade förra 021 också kanske för vissa. Men MPJ där som har den. Han beskriver väl den här strukturen som förvisso ganska vettig, men det är lite som, jag kan ha sagt det för, jag minns det för jag har så många klasser som jag undervisar där, men att det här är lite som att sortera Lego i färg. Alltså, ja, make sense att ha alla röda bitar för sig och alla gula bitar för sig. Men det finns ju andra sätt att sortera Lego också. Det kanske är snarare som så att man vill liksom sortera Lego-bitarna utifrån funktion, att man har liksom alla långa balkar ligger i en hög och alla små bitar ligger i en hög. Det kan också vara ett helt okej sätt att sortera upp sina applikationer på. Men i min erfarenhet så är det här ett bra sätt att börja på. För om man förstår det här så är det väldigt lätt att också förstå när man kanske ska bryta mot det här. Och vi kommer att bryta mot det här i kursen. Inte för att jag tycker det är bra att bryta mot det, utan för att vi blir tvungna att bryta mot det i vissa situationer. Eftersom tekniken inte riktigt är där att vi kan köra det här 100% ännu. Ni kommer förstå vad jag menar när jag börjar prata webbkomponenter så småningom. Bra att veta när vi är webbläsaren, det är det här att JavaScript kan inte göra vad som helst. Om ni jämför med en vanlig applikation, installerar ni, eller i alla fall, det börjar ändra sig, men i mångt och mycket kan vi säga att installerar ni en applikation på er dator, så kan ju den applikationen göra en jäkla massa hyss med er dator. Och det är ju inte konstigt att liksom applikationer man har laddat ner random från internet ställer till det, kör igång webbkameran när man minst önskar det och sådana här saker. Det är för att applikationer i operativsystemen traditionellt sett har haft ganska stora rättigheter. Men på webben har man alltid haft JavaScript i vad man kallar en sandbox. Alltså man har haft det här väldigt, väldigt skyddat. En skyddad miljö för JavaScript att köra i. JavaScript kan inte läsa filer från er hårddisk. Det har varit livsfarligt om ni går in på en sajt bara helt random och sen så bara kan den läsa alla era filer och bara scanna igenom er hårddisk när den vill. Går ju givetvis inte. Samma sak, en sajt kan inte bara köra igång er webbkamera och börja titta på er när som helst. Utan vad händer om man försöker köra igång, gå in på en sida som vill ha en webbkamera, vad händer då? Ingen som har gjort. En liten plopp längst upp på vänster som säger att den här sidan vill ha användning av din kamera. Ja,
man får upp en liten notis som säger vill du köra kameran, och så får man tillåta eller blockera just den interaktionen. Det där är också någonting som har börjat letas in i mobilerna, eller egentligen funnits där ganska länge. Det här med att man får tala om när man installerar en app. Det var ju lite olika i Android och iOS förr, men nu är det väl hyfsat samma. Alltså att när man kör igång en app på mobilen som vill använda kameran, så måste man först tillåta att kameran används för den här appen. Sen kommer den att tillåtas framöver, men ni som användare har kontrollen. Det är exakt samma sak i webbläsaren. Väldigt många av de här nya API:erna måste ni tillåta hela tiden. Det senaste som har varit aktuellt något år, det är ju det här med notiser. Det har ni säkerligen märkt. När ni surfar runt på nätet, så kommer ni till någon sajt, så kommer det upp en ruta och så säger den här sajten vill skicka notiser till er. Är det okej eller inte? Och så får ni välja då. Och det är med någonting som heter Service Worker som vi kommer att titta på också. Eller speciellt API som är ett sånt här push notification API som man kan nyttja. Det finns lite restriktioner hur en JavaScript-applikation kan kommunicera med andra servrar också och skicka data fram och tillbaka. Vi kommer komma in på det när vi tittar på kommunikation mellan servrar. Det finns sådana här skumma grejer som man kan tycka är jättemärkligt. Till exempel så kan ni ju inte ni, alltså med JavaScript kan ni göra jättemycket på er sajt. Alltså ni kan ändra färg på element, ni kan flytta runt element. Ni kan göra nästan allting med alla HTML och CSS egenskaper fritt fram. Men det är en sak ni inte kan göra. Ni kan inte läsa av vilken färg en länk har. Vilket kan vara så här bara, what? Ni kan alltså inte göra ett val om den här länken har en färg eller en annan. Varför tror ni det? Någon som kan klura ut det? Som inte har hört innan? Från mig då? Alltså har du hört det från någon annan sätt? Så. Nej, men du kan få säga det ändå. Ja. Och nu måste jag, det var dumt att jag bara förklara, för då måste jag säga allting igen till micken då. Men precis som du sa här, det man kunde göra här var att man radade upp ett antal webbadresser, tusentals, i bakgrunden på en sida, gömt. Och så kontrollerar man vad de hade för färg. Var de blå så hade användaren aldrig besökt dem. Var de lila så hade användaren besökt dem. Och så kunde man helt enkelt ta reda på vilka sajter en användare hade besökt. Ganska integritetskränkande. Så därför har man helt enkelt tagit bort den möjligheten i standarden att läsa av länkfärgen. Så ni kan inte få reda på om JavaScript om en användare har besökt en sida eller inte. Så ibland kan det vara som så att ni dyker på sådana här konstigheter där det verkligen inte går att göra vissa saker. Då kan man tänka lite på det här med att det kan faktiskt finnas en integritets- eller säkerhetsaspekt i att man har valt att implementera det här som det gjort. Men viktigt att veta, JavaScript kör sin sandbox i webbläsaren i den här JavaScripten. Den får inte göra vad som helst med användaren. Ni måste hela tiden se till att parera det. Jag menar, om ni har en applikation som kräver en webbkamera och så säger användaren nej till webbkameran, då måste ni ha en backupplan. Hur gör jag då? Kanske applikationen inte fungerar alls, eller att man får ha någon stillbild eller någonting i den chatten eller vad det kan tänkas vara. Då ska vi börja titta på hur vi gör det här nu då, rent praktiskt. Jag kommer inte att stå här och koda, men jag kommer att visa massa kod nu då. Och nu gör vi en liten tidsresa återigen. Och anledningen till att vi gör den här tidsresan, det är för att det här sättet jag beskriver här, det är, jag lovar, går ni och tittar på videos på YouTube, titta i how to guider på nätet, så i 95-98% av fallen så är det det här sättet som man rekommenderar att länka in JavaScript på era sidor. Kan ni ju bara börja med att fundera, hur gjorde vi i CSS? Jo, då la vi till i head-elementet en link rel style sheet source style.css eller något sånt där. Ni länkar ju in det där i headen. Det hade ju varit ganska logiskt att också göra samma sak med JavaScriptet, att vi länkar in våra JavaScript i head-elementet, men det gör man alltså inte. När man jänkar in på det här sättet. Och anledningen är egentligen att det som händer om jag skulle flytta upp den här, för nu tror jag faktiskt jag kan göra det i denna om jag inte minns fel. Och så Windows, ska vi se hur så. Så här, det här känns som ett ganska, det här är liksom så här som det var tänkt egentligen. Så här länkar man in sina skript i head-taggen. Problemet som händer här är att JavaScript-motorn här nu då, nej, fel. Browser-enginen som tar emot det här HTML-dokumentet. Den kommer att börja uppifrån och börja tolka det här. Sen kommer den att komma hit.
så kommer den att se, oj då, här finns det ett skript. Då kommer den att skicka en förfrågan till servern och hämta det där skriptet. Det tar lite tid. Servern här borta kommer att leta upp det där skriptet och skicka tillbaks skriptet hit. Det där tar lite tid. Sen kommer JavaScript-motorn som vi hade, den gula, om ni kommer ihåg den där grejen. Den kommer att få det här skriptet av browser-enginen. Skicka det till JavaScript-motorn och säga, ja, kör det här så får vi se vad som händer här nu. Jag vågar inte göra någonting. Och då kommer browser-enginen bara stå där och vänta. Så kommer JavaScript-motorn och bara, hopp, här har vi massa klasser och grejer. Då ska vi, är det någon som instanserar en klass? Och så ska den köra all den här koden. När all den koden har exekverat, då kommer den att säga till, ja, jag är färdig. Nu kan du köra vidare. Och sen kommer browser-enginen att börja köra vidare. Vad det får för följd, om det här tar ganska lång tid. Vi överdriver, det tog 2 sekunder att hämta det här skriptet från servern. Det var jättebelastning på servern. Vad användaren då kommer att se under tiden här är en vit sida. För vi har ju liksom inte hunnit rita upp någonting i bodyn nu. Så då sitter man där och väntar i 2 sekunder med en vit sida. Och sen kommer man in på sidan. Det har ni säkert varit, ni har säkert en känsla i kroppen att vissa sidor ni går in på, så vet ni bara att det är inte vitt länge, men det kommer liksom inte direkt. Och så andra sidor så bara smäller det till och så är sidan där. Och det beror ju på sådana här saker. För lägger man det här uppe så får man den där effekten av att det tar lite tid och användarna känner av det där. Rekommendationen därför. Vi tar det där skriptet. Så flyttar vi ner det. Allra sist i bodyn. För då har browsern i princip ritat ut hela sidan. Den har bara slutbody-taggen kvar, men det är skitsaksamma. Den har i alla fall ritat upp hela sidan. Sen kommer skriptet att laddas och köras. Och så är allting guld och gröna skogar. Finns lite så här fördelen att då finns liksom alla element. Så har ni kod i app.js som börjar påverka section-taggen här. Så är det viktigt att section-taggen faktiskt finns. Annars kommer ni bara få en att referens att den där section, det finns ingen section i body. Det finns inte ens en body ännu om skriptet ligger för tidigt. Men det är så här man rekommenderar, men det är inte så vi rekommenderar. Jag kommer till det. Ja. Ja, frågan är en bra fråga. Kan man ha en självstängande skripttagg? För det känns lite jobbigt att hålla på och stänga skripttaggen. Nej, skripttaggen är lite dum i det att ni måste stänga den på det där sättet. Så det går inte. Utan den ska vara sådär. Sen går det. Det finns andra sätt. Ni kan, om ni vill, skippa source här. Skapa en skripttagg och så kan ni börja skriva JavaScript här. Sådär. Det går också bra. Kan vi jämföra det här med hur ni har gjort i CSS? För så kan man göra i CSS också, eller hur? Ni kan lägga in en style-tagg och sen kan ni skriva CSS-koden direkt här i. Men då börjar vi blanda JavaScript och HTML i en jäkla smet. Och så visar det sig att den skripten som ni skriver här, den behöver ni återanvända på hela er sajt. Ja, då kopierar ni det skriptet och så lägger ni det i alla HTML-sidor och sen så det blir bara en röra av det. Så nej, undvik där. Det finns alltid specialfall och specialundantag till allting och det kan vara i vissa fall berättigat att dra igång någon liten grej sådär, men gör inte det. Det är samma sak, ni kan se sådana här dumheter. Alltså att ni som ett attribut i HTML lägger en onklick sådär och sen när onklicken körs, alltså när man klickar på det här elementet så händer någonting. Också dumheter. Det där är exakt samma sak som att ni inte ska göra background red. Ja, det står background där. Så ska ni inte heller göra. Och precis samma. Det är mycket, mycket värre att göra det i JavaScript ska jag säga. Det är inte bra att göra det i CSS. Men i JavaScript ska ni absolut inte göra det. Det blir bara massa olika tråkigheter med olika sätt som JavaScript-motorn måste dra igång en separat instans för att tolka det där. Undvik det. Ni ska göra på ett sätt. Och det sättet är så här, om vi laddar om sidan. Så. Länka in skriptet på något sätt. Nu är inte detta heller ett sätt som jag
jag kommer till. Men det här är det sättet ni kommer att se det på i 99% eller 98% av fallen. Så hittar ni att man gör så här. Men vi gör inte så i den här kursen, jag ska förklara varför. Ja, nu kommer jag ju till allt det här också såklart. Givetvis som jag sa, ni kan göra så här, men gör inte det. Och anledningen är enkel och det handlar om ett, återanvändbarhet av kod. Har ni koden i JavaScript-fil så kan ni länka in den på massvis med olika andra HTML-dokument och så använda samma fil. Två, cachning i webbläsaren. Kom ihåg det här att vi måste få fråga och hämta grejer från servern hela tiden. Men om webbläsaren är lite smart så kan ju den cacha grejer. Till exempel en CSS-fil. Om ni använder en stor CSS-fil så kan webbläsaren cacha den. Då behöver den inte fråga servern efter den här CSS-filen hela tiden utan den kan hämta den i sin cache och så går det jättefort. Samma sak om ni lägger ut JavaScriptet i filer istället så kan filerna cachas i browsern och så går det mycket snabbare. Så här ser det ut. Om vi laddar ett skript med skripttaggen rakt upp och ner bara skripttaggen. Det gröna här det är renderingen av HTML. Det blåa det är inladdningen av ett JavaScript och det röda är exekveringen av ett JavaScript. Så har ni bara skripttaggen som jag sa, den gröna här, sidrenderingen, den bara fryser. Vänta på att skriptet laddas, att skriptet exekveras och sen kan browsern fortsätta renderingen. På senare år så har det kommit lite attribut ni kan lägga till. Ni kan lägga till ett attribut som heter async. Det gör att ni säger att men det är okej att det här skriptet laddas medan webbläsaren fortsätter att rendera sidan. Man behöver alltså inte vänta på inladdningen. Då händer det så här att när skriptet hittas så börjar det laddas. Men sen så fort det har laddats färdigt så kommer browsern att vänta medan skriptet exekveras. Och sen kommer det att fortsätta sin rendering. Så det är inte helt optimalt heller. Ännu bättre då är att använda defer-attributet. För vad defer gör det är att säga ladda parallellt med att du ritar sidan och vänta och exekvera JavaScriptet till sidan är färdig renderad. Så det här är egentligen lite mer optimalt för då kan vi med hjälp av defer, ska se om jag har det. Nej. Då skulle vi kunna med hjälp av defer här ta den där, lägga upp den i headen, skriva defer och så får vi samma i princip samma funktionalitet som vi hade när vi la den sist. Ändå så fortsätter de flesta att lägga den sist. Och anledningen är bakåtkompatibilitet. Att defer kanske inte funkar i Internet Explorer till exempel. Så därför ser man kanske inte det här speciellt ofta. Ja? Använder man inte linkrel även till att spela in i JS? Använder man linkrel för att landa in även JavaScript-filen menar du va? Ja, inte mig veteligen. Det är eventuellt att det skulle kunna gå, men jag har aldrig sett det. Utan skripttaggen är det som gäller när det gäller att ladda in. Ja. Om du kör script defer i ja. Och kör skripten igen, samma fil i slutet, för bakåtkompatibilitet. Ja. Kan jag tjäna på det att rendera fortare då? För de som har stöten. Frågan är, kan jag lägga deferen på det här sättet och sen ändå ladda skriptet längst ner med den vanliga för att få bakåtkompatibiliteten? Problemet är att då kommer skriptet att köras två gånger. Ja. Vi återkommer till vad vi ska göra och då löser det den frågan också egentligen. Men kort och gott, vill du ha bakåtkompatibilitet, skit i defer, lägg det skript i bodyn. Lägg det sist i bodyn. Och det är så vi kommer jobba i den här kursen på ett sätt. Jag kommer till det strax. Ja, ni har pratat om det här, men det är bra att ha någon form av struktur på sina filer. I kursen så tror jag vi har en source-katalog. Där lägger vi allt klientkod. I source-katalogen har jag en JS-katalog, där lägger jag alla JavaScript. Jag har en CSS-katalog, lägger alla CSS-filer. Sen har jag en index HTML, kanske har någon underkatalog för HTML-filer också. Det får ni välja som ni gör. Men lägg inte allting i en stor jäkla hög bara. Utan se till att dela upp det i alla fall. Sen om ni väljer att döpa den JS eller JavaScript eller scripts eller lib eller hur ni vill göra. Eller om ni vill ha flera olika nivåer. Det får ni välja själva. Men se till att dela upp det så ni får lite ordning på saker och ting i alla fall. Det ni måste tänka på. Om vi nu fryser vi tanken och tänker att vi är på det här sättet. Länka in skripten bara rakt upp och ner.
Vi länkar in en app.js och så börjar vi koda i den rakt upp och ner. Sådär. Som ni är vana. Vi bara skriver koden rakt upp och ner och app.js. Då har vi ett problem för att när den här JavaScripten exekveras, då exekveras den i den globala scopet, i den globala miljön. Så skapar ni en variabel så här, let temp lika med 22. Då kommer den här temp att fastna på ett objekt som heter window i webbläsaren. Window-objektet är det globala objektet i webbläsaren som delas av alla som är inne och kör på den här tabben till exempel i webbläsaren. Alltså hela er applikation delar på det här window-objektet. Det är rätt vanligt att en webbsida har många applikationer igång samtidigt. Det kan vara att man drar in jQuery från något, man drar in ett litet skript för få annonsnätverket, man drar in ett skript för att hålla rätt på sina besökare och så har man sin huvudapplikation som ett skript till exempel. Alla de skripten som dras in delar på window-objektet. Så det här att börja lägga saker så här, temperaturen direkt på window-objektet, är väldigt bad practice och ingenting ni bör göra. Man brukar till och med säga att every time you pollute the global scope, Douglas Crockford eats a kitten. Så vi vill inte att Douglas Crockford äter kattungar, alltså lägger vi inte saker på window-objektet. Samma sak den här funktionen, myFunction, den kommer att läggas på window-objektet. Och visst, så länge ni har unika namn, det kanske inte är ett problem, för de kommer inte att få några krockar. Men helt plötsligt lägger ni i här. Ni har en i som ska räkna upp bara. Och så visar sig att ett annat skript gör samma sak med i. Då kommer ni att få dem att de krockar med varandra. Så det är ingen höjdare. Vad jag vill att ni ska veta är att window är det globala objektet. Och att ni ska inte lägga saker på window. Men vi ska visa hur vi gör för att undvika det där med. Då kommer vi till det här som vi har förvarnat om i flera veckor. Mats har nämnt det här, att vi kommer att börja titta på ECMAScript-moduler, eller ECMAScript-modules i den här kursen. I DV021 så använder ni CommonJS, eller en implementation av CommonJS i Node, för att få moduler att fungera. Och där använder man det här med require och module.exports som ni känner till. Det finns inget, och har inte funnits något stöd för moduler i webbläsaren fram till ett år sedan någonting. Drygt ett år sedan så började det här hitta in i webbläsarna på riktigt. Nu har vi stöd för moduler direkt i webbläsarna. Och det ska vi givetvis dra nytta av. För vi vill skriva vår kod i moduler. Det finns support idag i alla webbläsare. Men återigen, glöm att få det här att fungera i Internet Explorer till exempel. För det kommer inte att funka. Utan det är relativt moderna webbläsare som det här fungerar i. Men vad vi gör då, det är att nu lägger vi upp våra skript återigen i head-taggen på det här sättet. Och sen laddar vi dem med script type module. Förr kunde man skriva script type application / javascript till exempel. Men ett script idag har blivit synonymt med att det är javascript, så att det behöver vi inte göra längre. Och inte behövt på många år. Men nu kan vi skriva module där i. Det fina med det här är en webbläsare som kommer, ja jag kan komma till det, men en webbläsare som stödjer det här, den kommer att se, aha, det här är en modul. Då kommer jag att läsa in den här med de nya ECMAScript-modulstandarden. Jag kommer också göra en massa andra sköna grejer. Jag kommer se till att inte lägga grejer på window. Så att om ni skriver någonting globalt inuti app.js, så precis som ni är vana vid i Node, att det bara lever i den modulen. Samma sak händer i webbläsaren. Det kommer alltså inte att smitta av sig utanför er egen modul, vilket är jättebra. Om inte ni själva exporterar ut det och säger den här funktionen vill jag nu att den ska komma så utifrån. Vi får lite andra fördelar också som jag kommer återkomma till. Oj, det står fel där. MJ, oftast så är det JavaScript fortfarande, men man har börjat experimentera med att det är ett annan filändelse som är MJ när det kommer till ECMAScript-moduler. Men det är främst hemma just nu, i alla fall i Node. Eftersom man i Node pågår en diskussion hur man kan få in ECMAScript-moduler även där. Men vi kör i den här kursen uteslutande med JS. Precis som vanligt. Fast vi går över och kör med ECMAScript-modulstandarden istället. Jag ska visa hur det ser ut. Vi får lite bonusar här nu då när vi använder ECMAScript-moduler. För det första, vi behöver inte skriva useStrict längre. UseStrict skrev man ju längst upp för att ta bort vissa av de här dumheterna i språket. Om en webbläsare
ser att det står Type Module här, så kommer den att slänga på UseStrict automatiskt. Ni kan också vara ganska säkra på att inuti app.js så har ni stöd för alla såna här moderna saker som arrow functions och let och const och de här bitarna som är relativt nya faktiskt i JavaScript. Men eftersom webbläsaren stödjer moduler så kommer ni också att kommer den webbläsaren också stödja ECMAScript-standarden på ett bra sätt. Just det, som jag skrev, top level variables are local to the module and not global. Och det handlar helt enkelt om att skriver du någonting inuti en modul så stannar det i modulen. Det hamnar inte på window-objektet. Om ni inte specifikt talar om att ni vill göra det genom att skriva window. Skapa en ny egenskap på window-objektet och lägga dit någonting. Men det är också bad practice att göra. De här skripten, vi riskerar inte att börja vi närma oss din fråga. Det riskerar inte att de här skripten exekveras två gånger. Utan den här modulstandarden har inbyggt att även om den hittar inlänkning i flera olika moduler för samma skript så kommer den bara att länka in det och köra det skriptet en gång. Sen kan ju ni givetvis ha en klass i det skriptet som anropas hur många gånger som helst givetvis. Men det är inte som så att den där klassdefinitionen kommer att köras om för alla 300 andra skript som länkar in just i ett skript. Utan den körs en gång. Och sen så exekveras det här asynkront, eller det laddas asynkront. Lite om ni minns den där förra bilden jag hade. Alltså att när den hittar den här så kommer den inte att... När den hittar det här skriptet upp i headen så kommer den att bete sig så här. Alltså den kommer att ladda det här parallellt med webbläsaren. Och sen så kommer den, troligtvis är jag ganska säker på att göra så här, att den kommer att pausa renderingen lite medan den exekverar sitt skript. Dock så brukar inte det där ställa till några problem, för vi ska inte skriva skripten på ett sådant sätt att den liksom påverkar det här, utan ja, ni kommer få se vad jag menar. Hur gör man? Nu skiljer det sig här ifrån hur ni är vana vid med require och module exports. Nu får ni en ny syntax att skriva på. Och den här syntaxen ska ni använda uteslutande i den här kursen. Jättemånga i förra kursomgången som missade på det. Och anledningen till att man missar på det är att alla mina demon som jag har spelat in alla timmar använder den gamla standarden. Och ni får bara själva att nu tänka och vara med på att just det, vi ska använda ECMAScript-modulen nu. Så jag gör inte require längre, utan jag kör med import istället. Det är inte så himla svårt att lära sig. Här vi har en foo.js. I den kan vi, nyckelordet export använder man för att exportera någonting. Och sen inom oftast då bracket så talar man om vad är det vi vill exportera. Det här kanske är det vanligaste sättet. Vi vill exportera A. Då exporteras A. Då kan vi sen här uppe motsvarande importera A ifrån den här. Nu vet jag inte vad A är, kanske en funktion till exempel. Det kan det vara. Man kan när man gör importen tala om att man vill importera A, fast jag vill importera den som B. Jag vill alltså döpa om den, att den heter någonting annat inuti min funktion som importerar den här. Vi gör som så att vi skriver, ni känner igen det här punkt slash när man ska välja ut sin fil för att vara i samma katalog. Men vi lägger också på filändelsen .js. I vissa fall så kommer det att fungera utan filändelsen. Jag kommer till det strax, ett verktyg som vi har som hjälper till med det där. Men för att få det här att fungera bra i alla webbläsare helt utan några plugin eller någonting, så är det viktigt att filändelsen finns där. För i Chrome kommer den till exempel att klaga annars och säga att jag kan inte hitta foo, utan den vill ha en filändelse. Så lägg alltid med filändelsen, även om man i vissa fall kan se att den där utelämnas. Ja, ni kan använda den här stjärnimporten också. Då tar man allting som finns i foo.js och importerar det som nspace i det här fallet. Och sen så blir det ett objekt och så kan man ta nspace och så punkt, så får man upp allt som är exporterat från funktionen. Jag ska visa alldeles strax hur ni troligtvis kommer göra det här i de flesta fall. Det finns en YouTube-film här också som är ganska bra, som går igenom lite import och export och hur ni kan jobba med det. Det är ganska ointressant tycker jag just nu, utan vi ska titta lite på hur ni kommer göra det. Om ni vill jobba med en klass, vilket ni kommer göra av en speciell anledning i den här kursen ganska mycket, så kan det vara rätt smidigt att bara skriva export, class och så my class. Alltså att ni skriver bara export direkt framför den klass ni vill exportera. För ni har ju troligtvis bara en klass kanske i er modul. Och då behöver ni inte krångla till det, utan ni bara skriver export class och sen skriver ni hela i klass där, så får ni ut den ur den här modulen. Och vill ni importera den så skriver ni på det här sättet då här uppe, import och sen brackets my class och from myclass.js. Observera då att det där namnet ni skriver där
måste vara samma som ni har exporterat det här som. Så att de måste matcha, annars kommer ni inte att hitta den där. Och det är ju för att ni kan ju ha exporterat flera olika saker ifrån myclass.js. Och då behöver ni rada upp dem ni vill hämta in ifrån myclass.js inom brackets. Men då finns det något som heter default exports. Och det är nog den här bilden, om det är någon ni ska ta med er, så är det här det absolut smidigaste sättet att göra det här på. När ni skapar en klass så skriver ni export default class. Default kan ni bara ange en gång i er fil. Men default är liksom, när ni bara exporterar en sak från en klass så kan ni säga att det här är default. Det är det här som liksom, det är det här den här modulen exporterar och ingenting annat. Och då slipper ni ha brackets när ni importerar. Och det där namnet där behöver inte matcha det där längre. Ni kan skriva, ni kan kalla det här vad ni vill. Kalle. Och sen får ni köra då new Kalle där nere istället. Så då behöver inte namnen matcha heller längre. Vilket kan vara ganska smidigt. Så min rekommendation är att ni kör på det här. Så fort ni skapar en klass i en modul så kör ni export default class. Och så är ni färdiga med det i modulen. Och när ni behöver använda den så importerar ni på det här sättet. Till exempel i app.js. Egentligen inte konstigare än vad ni har gjort hittills. Det är bara en lite annan syntax att skriva det där på. Men i övrigt så fungerar det på liknande sätt. Sen är det faktiskt ganska annorlunda under huven. För det här använder en helt annan filosofi kring moduler. Och hur de länkas ihop och dependency-grafer och annat som man kan rita upp. Men det är lite överkurs. Han går igenom lite i den YouTube-videon som jag visade där på förra sliden. Om ni vill se det mer exakt. Då ska vi se. Då är det den här bilden som vi ska ha för den här kursen. För jag har lagt på ytterligare en sak nu då. Så om det är hela det här, allt jag pratat om som har lett fram till den här bilden. Så när ni börjar koda, det är den här bilden ni behöver egentligen. Och det är så här vi jobbar i kursen. Men så här jobbar man kanske inte riktigt ännu. För att det här är relativt nytt. Så att tittar man mycket exempel så har inte det här riktigt hittat in där ännu. Men det kommer att komma. Absolut garanterat. I vår HTML-fil så ser vi till att länka in våra skript med type module. Saken är att när det kommer en Internet Explorer här som inte har stöd för det här. Då kommer den att se, här är ett skript och språket verkar vara module. Jag känner inte till module. Så då kommer den bara skita i den skriptfilen. Vilket är en bra grej. För då börjar vi komma in på det här. Men i den moderna webbläsare så kommer den att ladda det där och exekvera det där skriptet. Yay! Och då vet vi också att det är en modern webbläsare som kör det här skriptet. Vi kan alltså vara ganska frikostiga vad det gäller att använda Arrow Functions och alla de här nya coola grejerna. Men vi vill ju kanske fortfarande att den här sajten fungerar och ha en bakåtkompatibilitet. Då kan vi med hjälp av verktyg på ungefär samma sätt som ni gör med Jekyll nu. Att Jekyll på något sätt bygger ihop er HTML-sajt och publicerar den. Så finns det verktyg i JavaScript som bygger ert JavaScript och gör om det så att det blir bakåtkompatibelt och fungerar i äldre webbläsare. Babel och vi använder Webpack, Browserify. Det finns massvis med olika typer av verktyg för det här. I kursen använder vi ett verktyg som heter Webpack. Ni får med det, ni behöver inte tänka på det. När ni kör npm install så installeras det där i era övningsrepon och examinationsuppgifter. Men vad Webpack gör, det är att den ligger och tittar i er app.js. Så ser den, aha, nu importerade ni någonting. Då hämtar den det ni importerade och så bakar den ihop det här i en stor fil. Ta bort alla sådana här imports och exports. Har ni arrow functions så tror jag den plockar bort det och ersätter det med functions. Alltså gör den här typen av grejer och försöker förenkla i ett skript så mycket det går. Sen publicerar den det här som ett separat JavaScript-fil. Bara virtuellt. Den där filen skrivs inte ner på disk. Men den finns på webbservern. Och den heter build.js. Den är utmärkt att servera till äldre webbläsare. För de har större chans att kunna exekvera och tolka den koden. Och då gör det genom att länka fortfarande in den sist på HTML-sidan. Men ni lägger till attributet no module. För då är det så finurligt att när en modern webbläsare som stödjer moduler ser att det står no module, då kommer den bara ignorera den skripten. Och då får vi just det här att den här körs för moderna och den där körs för gamla webbläsare. Så då täcker ni båda baserna med bara en kodbas. Så ni sitter och skriver på ett modernt sätt. Webpack sköter allting annat åt er.
publicera det här åt er också. Ni behöver inte tänka på det mer än att ni lägger till den där sist, men så fokuserar ni på att länka in era skript längst upp på det där sättet. I app.js kan vi sedan importera alla våra andra klasser och allt vi behöver för att köra vår applikation. Tänk kortspelet, hur ni gjorde det i 021. Inget konstigare här, ni gör på samma sätt. Och i myclass.js så ser vi till att exportera det default class här då, så att vi kommer åt den till exempel eller använder det på ett annat sätt. Ja. Det ska garanterat stå HTML där uppe. Vi håller till denna precis innan lunch och det har jag missat. Det ska stå HTML, index.html där uppe. Det är rätt. Okej, vi kan ha en jättelång, jag hinner inte det idag, men vi kan ha en jättelång diskussion kring, ja, fast om jag har 8 skript då? Ja, då kan ni ju teoretiskt sett göra så här. Alltså att ni lägger till flera, laddar in flera skript här. Det funkar, absolut. Inga problem. Nackdelen med det, för det första då måste ni in i Webpack manuellt och tala om att nu finns det 2 startpunkter. Det finns den startpunkten, den har vi lagt till för er redan. Men ni måste också tala om att den ska gå in i skript 2. Så att de där 2 bakas ihop där och skjuts in i den. Men om ni gör allting ifrån app.js, alla andra, om app.js är startfil och så bara länkar den vidare till allting annat, då kommer Webpack att hitta det. Så att av den anledningen kan det vara rätt schysst att bara ha en app.js som man laddar in en enda skriptfil. Inte sagt att det är bäst när det kommer till HTTP2 och andra nyare tekniker som innebär att det kan vara en fördel att sprida ut det här i väldigt många olika filer. I och för sig det blir samma resultat för att här blir också 2 olika filer i webbläsaren, så jag tar tillbaka vad jag sa. Men jag rekommenderar att bara ha, i alla fall inom ramen för den här kursen och i början, att ni bara har ett skript som ni laddar in, app.js, och sen så låter ni app.js vara orkeströren som liksom sätter upp allting åt er, precis som ni har gjort i ett DV021. Jobba på samma sätt så blir det lättare för er helt enkelt. Frågor på att ladda moduler? Jag vill trycka på återigen. Så fort ni ser något annat i mina material när jag pratar om require och så vidare, bara blunda med ögonen och så tänker ni på den här bilden. För det är så här vi gör i den här kursen nu. Jag kan inte sätta mig och spela om alla demon. Det är så många timmar. Men jag har allt nytt givetvis jag spelar in också. Det kommer ju vara med den här standarden. Men så är det nästan för varje årskurs. För förra året så var det andra grejer som var nya som jag nu har sett till att fixa till sedan dess. Det är lite så. Okej. Då har jag några minuter kvar och då hinner jag prata lite kort om utvecklingsverktyg också. Nu har ni suttit i 021 och jobbat i webbläsaren. Nu har ni suttit i 021 och jobbat i Visual Studio Code. Och ni har ju exekverat era skript i Node och inuti Visual Studio Code i terminalen. Nu exekveras skripten inte längre inuti Visual Studio Code, utan skripten exekveras i webbläsaren. Det betyder att om ni sätter en brytpunkt i Visual Studio Code så kommer ingenting att hända. Ni laddar om webbläsaren och så bara händer ingenting med brytpunkt i Visual Studio Code. Nej, för att koden exekveras inte i Visual Studio längre, utan koden exekveras i webbläsaren. Därför behöver vi börja bekanta oss med utvecklingsverktygen som finns i webbläsaren. Okej, en brasklapp. Ja, det går att sätta upp så att webbläsaren börjar kommunicera med Visual Studio Code och ni faktiskt kan debugga i Visual Studio Code. Det går att koppla ihop dem på det sättet. Men jag går inte in den vägen, för vi har bytt editorer så många gånger genom årens lopp och då är det alltid nya sätt att göra saker och ting på. Det som alltid fungerar är att gå in i webbläsaren oavsett vilken webbläsare det är och så bara trycka på inspektera. Så får ni upp den här utvecklarvyn som ni säkert har stött på i HTML och CSS-kursen om inte annat. Drar upp den lite. Whoops. Och har jag nu skript på den här sidan så är det på webbläsaren som körs och här har vi konsolen. Så ni trycker på console, ja då får ni upp allting som går fel på den här sidan. Ja, refuse to apply style from bla bla bla. Okej, gick någonting fel med att den kunde inte ladda sig in någon skriptfil här. Är det någonting att vi har något långsamt nätverk bla bla bla. Men om ni gör en konsollogg här nu. Ja, men vi kan faktiskt visa så här istället. Ni kan skriva kod här uppe. Har jag för mig att vi gör så där, va? Det här var ett tag sedan jag gjorde så jag vågar inte svara på att det här går helt bra. Oh.
Ni kan alltså skriva JavaScript. Om ni skriver JavaScript colon i en URL så kan ni alltid köra ett JavaScript och då körs det på den här sidan som ni är inne på just nu. Ni kan också öppna konsolen och så kan ni börja skriva JavaScript här. Dokument.body. Ja, dokument är vårt dokument och body är body-elementet på dokumentet. Då kan vi titta, jaha, där har vi body-elementet. Och så kan vi titta vad det innehåller och så här får vi upp all och så kan vi gå vidare. Så att ni kan liksom, precis som ni i Node kan skriva kod direkt i konsolen så kan ni skriva kod direkt i konsolen i webbläsaren också. Visst, det är ju inget praktiskt sätt, det har ni känt. Det är ju inte så lätt att skriva 21-spelet i konsolen direkt utan ni har ju era filer. Men det kan vara schysst om man vill testa någonting. Men framförallt så får ni ut alla. Så fort ni använder konsol.log i ett JavaScript på klienten så dyker konsolen upp här, eller loggen upp här, så det kan, där kan ni gå in och debugga på det sättet. Ni kan också, om ni går på sources, så kan ni hitta alla källkodsfiler. I sources så kommer ni att hitta då i ett fall en JavaScript-katalog och i JavaScript-katalogen hittar ni, eller en JS-katalog och sen hittar ni ett skript. Då kan ni gå in i skriptet, sen kan ni sätta brytpunkter någonstans i skriptet. Ska vi bara se om den där ens körs. Nu vet jag inte hur jag laddar om sidan. Ja, då ser ni nu stannade vi på den där raden. Så kan vi gå och titta i konsolen vad som har hänt hittills. Ni kan ha era, nu är det här väldigt uppförstorat, men ni har era watches som ni kan sätta. Ni har i call stack. Alltså ni har i princip allting som ni känner igen från Visual Studio. Även i webbläsarna då. Här kan ni skratta er lyckliga för jag kan säga när jag började med det här då fanns inte det här. Då fick man sitta och bara... Speciellt Internet Explorer. Sen kom Firefox och det var de som introducerade något som heter Firebug främst i alla fall. Som fick fart på det här med att bygga utvecklingsverktyg i webbläsaren. Och nu är utvecklingsverktygen jättehäftiga. Och det här är också en grej som man faktiskt tävlar med lite i webbläsarsfären kring. Att Firefox implementerar nya häftiga utvecklarfeatures. Och sen kommer Chrome och möter upp. Så det är nästan browser wars igen fast under ytan för utvecklare istället. Så det är bara som en vanlig debugger. Ni kan liksom... Step over, step into. Okej, så vi går in här och tittar och så kan ni stega igenom er kod och så får ni lite sådana här schyssta liksom, grejer som poppar upp. Under nätverksfliken så kan ni titta på om ni laddar sidan. Vad är det som laddas? Det här är ju alltid kul att göra så här istället. Nu går jag alltså in på Aftonbladet. Varje sån här rad ni ser i den här scrollbaren här. Varje rad är alltså en förfrågan till servern. Det kan vara bild, det kan vara en annons, det kan vara någonting. Och så ser ni hur lång tid det tar, hur stort den har laddats. Ni kan få liksom snygga, fina grafer. Givetvis ett bra analysverktyg när det kommer till att okej, men varför funkar inte min applikation? Varför får jag ingen data från servern? Då kan ni gå in och så kan ni titta här och så kanske ni använder WebSockets. Det tror jag inte man gör på Aftonbladet i sig. XOR använder man väl i alla fall. Och så kan ni titta, jaha, men det där anropet, vad gick fel? Och så kan ni gå in och se, jaha, men där fick jag ju den här informationen som jag ville och så vidare. Så att, ett jättebra verktyg för att se vad det är som händer under ytan. Det finns väldigt bra stöd för performance, alltså göra inspelning av er applikation, kolla minnesanvändning, se vad har jag för minnesläckor och alla sådana här saker. Jättemycket stöd i webbläsarna idag. Ni kan, genom att gå till application här, så kan ni se vad finns lagrat till local storage från den här Aftonbladet till exempel. Ja, då kan man se vad den har lagrat för information om mig här. Vi kan titta på cookies, vad finns lagrat för cookies på den här. Här hittar ni liksom allt som är lagrat. Allt ifrån service workers som vi kommer till i kursen och cookies och allt. Cache och sådär. Så utvecklingsverktygen, ja men det är... Där kommer ni att tillbringa en hel del tid. Här kan ni också, som ni börjar märka nu, vara rätt schysst att ha två skärmar. Va? Så att man kan köra, koppla loss den här och så kör man den på en separat skärm. Givetvis kan ni styra sådana här grejer som att tala om att nu vill jag vara en webb, eller jag vill vara en mobiltelefon. Så får ni liksom ett annat navigationssätt till exempel så kan ni felsöka. Men det kanske ni redan har gjort i HTML och CSS-kursen också. Använd det. Jag har också en referens till dagens föreläsning. Där. Google Chrome Developer Tool Crash Course, den kanske är några år på nacken, kan ha kommit en ny. Men det är jättebra att bara ta en sån här crash course i att få se vad det finns för potential i utvecklingsverktygen. Så det rekommenderar jag. Här är den här, A Trip to the Zoo. Den rekommenderar jag också. Det är den här för att se hur
snabbt JavaScript faktiskt är en bra föreläsning där. Frågor om någonting snabbt? Jag vet att du UDM ska iväg på föreläsningen. Ja, jag undrar vad jag måste göra för att förbli registrerad. Vad måste man göra för att förbli registrerad på kursen? Hålla koll på nyheterna på kursens startsida. Det som kommer att hända är att nästa vecka här så kommer det att komma att man måste klicka i att registrera sig och man måste ha gjort minst en commit. Så det är precis som i förra kursen. Men ni kommer få den informationen, ni kommer inte att missa den. Men det är under nästa vecka. Okej, UDM, ni har föreläsning i 2:30 alldeles strax. Tack för idag.